Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är A Nightmare on Elm Street. Filmen i korthet. Ja, det är ett kompisgäng som börjar ha en gemensam dröm om att vara förföljda genom ett pannrum av en man med ett bränt ansikte och en handske med klor gjord av knivar. Frågan är hur man stoppar en mördare som står till i ens drömmar. Ja, men det är bra summerat. Han är ju verkligen en speciell mördare, den där Freddy Krueger. Dels att han liksom kan använda sig av environment. Ja, han påverkar ju liksom verkligheten genom sitt offers drömmar. Liksom. Om de sover så kommer han in i deras drömmar och kan liksom påverka dem och omgivningen. Det är lite grann som att han blir väl starkare ju mer skräck han inför i sitt offer. Och så länge skräcken finns där så har han ju makten och kan styra över drömmarna och sånt. Ja, det är en del av handlingen där att Nancy får ju lära sig om hur balineserna, hur de kontrollerar sina drömmar. Och liksom hur de kan ta kraften från honom. Det är någonting som också återkommer i tredje uppföljaren. Och just när det kommer till skådespeleriet. Vissa gånger känns det lite stelt skådespeleriet, måste jag säga. Jag vet inte om det är skådespelarna säger eller om det bara är för att det ska vara lättare att filma eller någonting. Så teknisk grej. Ja, jag kan tycka att vissa scener liksom, det ska vara väldigt dramatiska, men folk reagerar på ett ganska begränsat sätt, om man säger så. Och att ha sett något väldigt övernaturligt och väldigt kladdigt. Så. Ja, det känns som att skådespelerier, de hoppar så fort mellan olika känslor. Från rädsla till liksom, nu är jag helt okej. Sen rädsla igen och så. Ibland känns det som nästan att de har klippt ljudet när det är dags att göra skriken. Så har de klippt in liksom, när de har stått i en bås eller någonting och gjort skriken. Och sen klipper de tillbaks. Så det känns off ibland. Jag har för mig att Nancys skrik i klassrummet är att det är en sån här standardeffekt faktiskt. Det kan det vara ju därför. Det är det som är så off. Jag funderar på om det kan också bero på att det kanske är en av vissa av skådespelarnas första filmer som de är med i. Så att... Ja, vi ska ju poängtera att det är Johnny Depps första roll som Glenn. Googlade ju filmen en snabb så blev förvånad när jag såg Johnny Depps namn. Tänk inte på att det är han när han är så ung just i den här filmen. Nej, jag håller med. Alltså, det ser inte ut som han än. Liksom. Jag tror det är några år kvar innan han får sin look. Ja, han var väl 21 eller sånt där vid det laget. Och också en kul grej. Heather Langenkamp som spelar Nancy. När hon ser sig i spegeln när hon har varit vaken i en vecka. Sucka och konstatera att hon ser 20 år gammal ut. Hon var ju 20 år när filmen spelades in. Jo, jag kände, jag har för mig det. Ja, de ska ju vara tonåringar så liksom, ja. Men det är komiskt att de har den där linen. Det känns som att det är medvetet då. Jag gillar blodeffekterna i den här. Väldigt söligt, men det är bra. De är bra för 84. Det kan jag definitivt hålla med om. Samt liksom när Tina liksom far runt i rummet och när Freddy Krueger liksom, när de inte ser honom, han är osynlig och så flyger de omkring och blöder och väldigt coolt. Dra upp en från väggen upp på taket. Ja, men... ja. Eller som i drömmarna i skolan där när Tinas kropp dras liket liksom ner mot boiler room. Ja, de här scenerna när Tina åker upp i taket och Glenns blodfontän, det är ju alltså grejer som spelades in genom att man byggde upp ett rum och vände det upp och ner. Ah. Coolt, smart faktiskt. Ja, jag har sett en sån här bakom kulisserna grej på det där. Ganska intressant. Var det inte något speciellt med blodet som man fick på sig att det var grisblod? Om jag kommer ihåg rätt. Ingenting jag minns så. Det händer att man använder djurblod som rekvisita. Tyckte det är lite svårt ibland att avgöra vad som är drömmen och vad som blir verkligheten när Freddy tar effekt på verkligheten då. För man kan ju tänka sig att mycket av det som händer
är inte verkligheten förrän han i princip tagit livet av någon. Men sen har vi också där scenen där blodfontänen då. Vart blir det övernaturliga och vad är verkligheten? Vart går gränsen, vart hans krafter faktiskt tar slut? Och vad är det psykiska tills han tagit livet av någon? Det känns lite som att det är det som är tanken, att man inte riktigt ska veta när det är. Det är som man alltid ska sitta liksom spänd. Och det gör de väldigt bra. Så jag tycker om att det inte är tydliga övergångar. Det tillför skräcken. Så man är alltid liksom edge of your seat. Ja, det är ett medvetet val som har gjorts. Att filmen ska liksom vara som en drömsekvens. Ska liksom ifrågasätta verkligheten och sådär. Typ de sista 20 minuterna av filmen är ju liksom som en... Hela grejen att man ska ifrågasätta vad är verkligt och vad är liksom sådär, ja. Det är många effekter i filmen som jag tycker är snygga. Speciellt när Nancy springer upp för trappan och det är liksom, det är som ett träsk nästan. Eller att när Freddy springer upp för att ta koll på Nancys mamma så är det liksom brinnande spår efter där han har gått. Så det är ju väldigt coolt. Och där är också en sån här drömsekvensen och verkligheten möts. För det är som att hon ser spåren men inte de andra ser spåren. För de ser bara elden som är nere i källaren, men de ser inte de spåren som där uppe som går upp mot. För elden i sovrummet försvinner ju. Alltså det som är brunnit i sängen och det. Så det är typ halvt inne i drömvärlden där. Det är ju en del av den här drömsekvensen liksom. För liksom i scenen direkt efter är ju då när Nancy kommer ifrån Freddy genom att utnyttja den här balinesiska tekniken liksom. Och det är något som man bara kan göra i drömmen. Och det är ju då befäster att okej, det här var en drömsekvens. Sen så är jag nyfiken hur de har gjort med den här specialeffekten när Freddys tunga kom ut genom telefonen. Det tyckte jag var liksom... Det var creepy, men det var ändå coolt liksom hur de hade gjort det som. Ja, man säger det. Freddy är ju en figur som i filmhistorien, han har ju en väldigt speciell personlighet. Han är inte som Michael Myers som är liksom en tyst mördarmaskin och Jason Voorhees då, som marscherar rakt på folk, utan han är en han påminner lite mer om It. Ja, precis, jag skulle säga det. Han är en lekfull varelse som är väldigt elak och manipulerar liksom verkligheten och sådär. Så att det är många scener som påminner om just Stephen Kings It där med de här hur han utnyttjar deras rädslor och sinnestillstånd för att liksom förvrida den verklighet de upplever, och det blir väldigt konstiga sekvenser med intressanta specialeffekter. Och det är lite av filmens signum då. Han blir ju lite grann av en pajas. Ja, han har lite clown-vibar, det har han faktiskt. Han lilar ju och lekar med sina offer. Han dödar dem aldrig liksom på en gång. Det är alltid liksom man ska driva med dem. Förutom Glenn då. Det kan ju vara så att Glenn också har haft de här mardrömmarna fast han vägrar erkänna det. För den enda gången man ser när han möter Kruger, det är när han dör. Och det händer ju på en gång. Ja, han nämner väl att han har haft en dröm. Men det är liksom inget som byggs vidare på. Sen just att Freddy slår till, och det är ju för att isolera Nancy. Genom att Glenn kunde ju hjälpa henne där. Men ja, det måste nästan betyda att han har haft de där drömmarna. För han visste ju en del om drömmar dock. När de stod på bron där och pratade. Det är ungefär som att han har läst på, så han har ju varit lite rädd också. Det är han som lyfter den där idén om att kontrollera drömmen och ta ifrån drömmen sin makt och allt det här. Så det är han som beväpnar henne med förmågan att komma ifrån Freddy. Så där utgör han ju ett hot. Och så där mot slutet, när hon tror att allting har varit en dröm och de står på verandan där med morsin, då kan jag förstå varför actingen är så där. För det ska vara lite off. För att man ska veta liksom att det här är en dröm. Det här är inte rätt. Ja, ljuset är alldeles för ljust. Mamma har slutat kröka liksom. Liksom det är lite för perfekt. Och så sen så, ja okej. Det var så här. Och sen gillar jag bara softroofen på taket. Att det är Freddys färger. Ja, hans tröja där, ja. Jag gillar hans design faktiskt. Just med
handsken där med knivar, hatten och den fula tröjan. Ja, han har ju blivit ganska ikonisk på både sitt utseende och hur han är som person. Ja, Robert Englund har väldigt roligt i sin roll, om man säger så. Jo, han har väl sagt det själv att han tycker att det är en väldigt rolig roll att spela. Han återkommer ju till den i alla år också. Så att det är först i de senare filmerna som han liksom verkligen brer ut sig, så att säga. Och det är ju i, ska vi säga, tredje filmen som han verkligen har kommer igång. Liksom. Då är den mer en direkt uppföljare till det första. Jag tror den utspelar sig ett år efteråt. Nej, men jag gillar ju filmmusiken som de har valt. Allt från den här typ syntaktiga liksom ackorden som man använder på vissa ställen. Och även ljudeffekterna när man hör liksom när han slipar klorna mot någonting vasst. Så det tycker jag liksom är stämningsfullt. Jo, det är väldigt stämningsfullt musiken, men det är inget som, jag tycker inte det är så minnesvärt om man säger så. Den har ju inte riktigt någon hook som vissa andra av de här skräckfilmerna har. Som Exorcisten och Halloween har lite mer ikoniska som man känner igen på en gång. Hade den här musiken typ spelats upp någonstans hade jag inte kunnat sätta fingret på att det var Elm Street. Ja, det är ju som vissa av de här tonerna som är i de här lite ängsliga melodierna. Det känns som att man har hört dem i andra filmer, så att det blir ju liksom inte lika minnesvärt som om vi tar det här pianoklinkandet från Halloween som ett exempel. Ja, men precis. Det är väldigt ikoniskt. Väldigt simpelt men ikoniskt. Samma med Exorcisten. Det är typ väldigt liknande den här Halloween, men den känner man också, du kan höra skillnaden. Du hör på en gång det där Exorcisten. Ja, jag har ju att göra med filmer med ganska ikoniska pianoslingor, säger så, som är återkommande i uppföljare och så här. Men som säger, den här 80-talssynten, jag tror att att den inte är så minnesvärd är liksom att det är en ganska enkel sekvens. Det är liksom väldigt det är inget som fastnar på minnet. Men just pianoslingan, det är någonting som är just ikoniskt för den här filmserien. Det är också intressant vad det är för logik med honom, med tanke på att när han skulle typ mörda, eller han hade tänkt att mörda, Tinas pojkvän. Då var det som att han gick igenom gallret som var vid fönstret där. Medan i drömvärlden så var han tvungen att böja sig ner där han var inne i boilerrummet. För att det var liksom metall och grejer. Så att jag undrar vad logiken är någonstans. Det är väl mer att det här pannrummet, det är hans speciella miljö. Det är hans lilla privata helvete. Medan när han rör sig i verkligheten via folks drömmar, då är han mer som ett spöke. Ja, Boiler Room är hans lekstuga så att säga. Jag gillar den settingen. Dock så känns det mer som en actionfilm-setting. Sån där Boiler Roomen. Det funkar. Fundera på vad som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar. Alltså de hade ju kunnat, just det här med hur de klippt ljudet på vissa ställen, hade de kunnat gjort bättre. För det finns ju som sagt filmer från samma era som har gjort det mycket bättre. Så det kunde de ha snyggat till lite grann innan de hade releasat filmen. Skådespeleriet kunde också varit lite mer, kunde varit lite bättre. För ibland känns det som sagt de hoppade mellan känslan lite för fort, så det kändes onaturligt på ett dåligt sätt. Ja, men det var ju som när Nancy bara liksom sa till sin pappa bara, you used me, och så sen så var det någonstans hon försökte att skydda vad han hette, Tinas pojkvän. Ja, bra fråga. Men i alla fall, det var ju typ som att när hennes pappa bara, god damn it, eller något sånt där liksom, det var som att det blev en sån här I'm acting moment. Ja, men det är sådana moments som jag tänker på i den här filmen. Det är ett par stycken. Det kunde ha gjorts bättre. Ja, just den här
ska vi säga, känslomässiga reaktioner till en tragisk och skrämmande övernaturlig situation. Det är någonting som, ska vi säga, mer moderna skräckfilmer har hanterat bättre. Nu fick den här filmen en, ska vi säga, remake på 2010 som har fått ganska blandad respons. Men lite si och så. Värd att jämföra om man är intresserad. Jo, men den måste man definitivt kolla på. Det var kul att se vad de gjorde bättre och vad de gjorde sämre. Jag tänkte på den här scenen då Nancy är på det här sömnforskningsinstitutet där de ska undersöka henne. Då hon lyckas ta Freddys hatt. Och det liksom etableras att fysisk kontakt med honom i drömmen gör att liksom hon kan dra in henne i verkligheten. Att det borde ha varit en sekvens i sig. Man ska få se när hon tar hatten. Det skulle inte krävas mycket. Det kanske bara en 15-20 sekunders scen liksom, då hon liksom är på honom i det här pandrummet liksom. Det skulle inte vara så svårt. Jag håller med faktiskt. Det är någonting som saknas från den scenen. Jag undrar om det är kanske en sån där scen som de har filmat men de kände att de var tvungna att klippa bort den. Ja, alltså den här upplagan av filmen har ju några bortklippta scener. Så det är möjligt att det finns där. Det är inget jag minns, men känslan finns där i alla fall. Att det borde vara. Det jag känner hade varit coolt, det hade ju varit om medans Nancys mamma berättar om Freddy Krueger. Att man fick se lite tillbakablickar från den tiden när han var vid livet. Det är något jag tror de gör i remake. Så, ja. Jo, annars har man en ganska dålig kontext för om Freddy Krueger var som person när han var vid livet. För det var ju uppsättningen som mamman säger är ju att han tog ju 20-tals barn för att dräpa dem bara för skojs skull tydligen. Och sen så var det ju någonting att några av föräldrarna hade gått ihop för att se till att han inte skulle kunna fortsätta, så de tände ju eld på lokalen, hela byggnadsområdet där Freddy Krueger hade tagit barnen för att döda dem. Men jag tyckte det var lite oklart. Men låste de in honom och han fick brinna där, eller vad hände mer än så? Någonting säger mig att det är implied att de låste igen dörrarna, bommade igen dörrarna och sen tände de eld på den. Mommy killed him. Så, ja, visst. Det är lite antytt där att föräldraskaran gick samman och gjorde någonting med honom. Jag kan förstå varför de inte gjorde tillbakablickar där. För att hon berättar ganska tydligt vad han var för person. Man kan ju liksom lägga ihop liksom hur han är i drömmarna till hur han var från hennes berättelse. Så han tog förmodligen barnen dit för att sen liksom skrämma upp dem och leka med dem där. Det var hans lekhus. Basically. Lite udda dock att just hennes mamma tog vara på just den här historien med knivarna. Varför har hon någon kvar överhuvudtaget? Som exempel. Vem vill ha den souveniren någonstans i huset? Ja, det är en bra fråga. Även för att försäkra sig att han är död. Det kan ju förklara varför hon är alkoholiserad också. Ganska traumatisk händelse att vara med om och sånt där. Inte nog med liksom att så många barn som dog och att han var en ganska vriden person. Men även liksom att hon är den som tog livet av honom. Så att ta livet av honom även om det är en dålig person är ju en traumatisk händelse. Ja, men det var ju innan man fick se det där så var det som en konstig blandning att hon var, alltså dottern var liksom kaffenarkoman och hon alkoholist och pappan liksom workaholic. Ja, de har speciella personlighetsdrag som delas. Fast hon blev ju kaffenarkoman på grund av Freddy. Fast andra sidan morsan blev ju alkoholist på grund av Freddy också så. Pappan kanske blev polis på grund av Freddy. Ja, det är ju en scen som har liksom när de sitter där i en källare och pratar om vem Freddy var liksom. Det är någonting som också etablerar varför han gör det han gör. Det är liksom inte uttalat, men alltså han är ute efter hämnd. Han ger sig ju på sina mördares barn liksom. Ja, men det känns lite grann som att han är den polis han är på grund av Freddy. Så overprotective och han jobbar på tok för mycket för att han vill se till så att inga fler Freddys kommer liksom till stan eller någonting. Ja, alltså småstad som förlorar 20 barn till en mördare, det är liksom ett trauma som sträcker sig generationer. Det är inte så konstigt. Ja, så ganska djupt det där faktiskt. Persondragen så där, tycker jag. Det är en bra detalj. Ja, man skulle liksom
lägga mer vikt på liksom det psykologiska traumat och liksom allt det där. Alltså, är ju det en intressant vinkel att ta. De gjorde aldrig en prequel. Nej. För det här känns som en sån här film där de definitivt skulle kunna gjort en prequel typ i 2010-ish eran. Annat hur bra den hade varit, men det skulle definitivt kunna gå. Nej men precis. De brukar sällan vara så här superbra, men Ja, många andra såna här filmer har ju fått som en sorts, i alla fall någon version av att man får veta hur det var före. Jag tänker på Rob Zombies Halloween som liksom etablerar hur Michael Myers blev en mördare. Liksom sådana saker. Då är liksom halva filmen dedikerad till hans bakgrund. Övrig tanke, 7 dagars utan sömn. Hon borde se lite tröttare ut än vad hon gör. ja, det håller jag med om faktiskt. Hon ser alldeles för pigg och kry ut för att ha varit vaken i 7 dagar. Då ser man inte alls ut så där. Alltså, du ska typ blodsprängda i ögonen. Fast hon drar ju på sig en grå strimma i hår i alla fall. Jag har själv varit vaken i 4 dygn i sträck en gång och jag kan säga så pass att man börjar se saker. Så det kanske också förklarar en del av filmen. Ja men visst. Jag skulle nästan påpeka det just när vi nämnde att hon hade ju varit vaken mer än 7 dygn i sträck. I varje fall i den här i slutet av den här natten så har hon ju varit vaken i varje fall 7 till 8 dygn. Så jag tänkte där också att ja, men det finns ju saker hon kanske hallucinerade, vilket gjorde att hennes fysiska motstånd mot Freddy kan ju vara vad det hallucination och vad det i verkligheten kan ju faktiskt vara en sån sak som kan förklara varför vissa saker inte syns för poliserna som exempel. Nej, han får liksom en fot i dörren där i att hon inte är riktigt helt 100% i huvudet. Hon får ju fram och tillbaks liksom i någon sömn och vakna och sömn och vakna. Ja, varenda sekund hon liksom slocknar så har ju han chans att leka med hennes psyke om man säger så. Hjärnan börjar ju känna sig lite så här svampig när man liksom har varit vaken för länge. Till exempel om man har varit på nattgib på såna här gamingcafés och varit uppe hela natten. Så att liksom ett par nattar liksom hjärnan måste ju vara helt förstörd nästan. Ja, det är som en sekvens där. Man är vaken, man blir jättetrött. Sen går hjärnan över i någon sorts maniskt tillstånd. Sen börjar man krascha totalt. Och har man väl kommit förbi det hindret. Ja, då når man liksom den här halvmedvetna zombie-tillståndet som jag upplevde när jag var vaken riktigt länge. Och just den där filmlogiken med kaffe. Liksom, så länge du dricker kaffe kan du inte somna. Funkar inte riktigt så. Det är inte så effektivt som de är i filmer. Visst, du blir ju piggare och du har det lättare för att hålla dig vaken, men inte så där länge som... Typ en halvtimme och så sen så är du typ dåsig igen liksom. Men det och så sen så den har ju mer bieffekter. Till exempel att du blir dålig i magen eller att du måste kuta på toa och pissa, så att det är ju liksom inte den här pigghetseffekten som var i filmen. Hon tog ju också några tabletter. Ja, stay awake, quick acting. Det ser så dåligt ut. På andra sidan, det påminner väldigt mycket om koffeinpiller du kan köpa på så här tränings... Ja, det är säkert det ska vara. Liksom så, men det är inte liksom, det står inte stay awake på dem. Det är mer bara liksom att du ska få mer energi. Du ska förbränna snabbare. Det är basically det är. Kanske såna här billiga bensinmaxpiller att de ser ut så där. Off-brand. Ja, vad är det man kallar det för? Trucker crank eller något sånt där. Trucker crank. Bra ord. Finns det något mer man hade kunnat gjort bättre? Se mer av Freddy kan jag tycka. För han är ofta liksom i skugga och sådär. Gömmer sig bakom hörn och sådär. Det är liksom, man ser aldrig riktigt hans ansikte förutom i vissa väldigt snabba scener. Och det är en hel grej att han har en massa brännskador i hela ansiktet. Någon gången man såg hans ansikte så drog han ju av sig skinnet på ansiktet. Så att, ja. Jo men precis, och det är ju en intressant grej liksom. Det där är jag för mig att det finns jag vet inte om det är en manussammanfattning eller något sånt där. Att när Nancy ska konfronteras med Freddy utanför huset där. Liksom, han flyger på henne och liksom
upp med händerna i ansiktet på honom och hennes tankar är liksom, det är bara en mask, det är bara en mask. Det är bara en mask. Hon försöker få av honom masken och då får liksom hela ansiktet av honom. Verkligen maskerande. Ja, men det är någonting också liksom, det kunde man ju gjort till en uttalad liksom, replik av henne liksom. Men som att hon vill inte tro att han ser ut så där. Det måste vara en mask. Och så tar av han masken liksom. För det är ju en del av den där scenen som är liksom mer underförstådd. Alltså jag hade gärna sett mindre av honom i första halvan av filmen. Och sen där börjar jag trappa upp. Och så i slut skulle man haft en längre scen där man får se mer av Freddy när han leker med henne. Och liksom att man får se att Freddy börjar bli irriterad på att hon börjar bli liksom mer medveten. Och att hon är inte lika rädd längre. Ja, men det är just det. Han lever ju på att leka med sina offer. Ja. När de inte längre är rädda för honom, då blir han bara förbannad. Ja, och då liksom, nu måste jag döda den här jävla ungen liksom. Nu orkar inte mer. Ja, men typ det är så. Men det är basically så. Det är hans personlighet är ju så. Och jag gillar den aspekten. Liksom, han känns ändå som en mänsklig på något sätt. Galning, men mänsklig. Jag tycker det är lite roligt det där med Nancy som riggar upp alla de här fällorna. Det är lite ensam hemma över det. Med den här glödlampsbomben där och allt det här. Det hade varit bara lite komiskt om han efter att hon hade tagit hatten liksom, när han kommer tillbaka som I want my hat back eller någonting sånt där hade varit coolt. För det känns som att han är ju så lekfullt så hade det varit en rolig grej bara. Det känns som att de missar någonting där. Jo, men absolut. För han är ju verkligen som en pajas. Så ja, han har verkligen den där it-clown-viben. Det känns som att de hade varit bra polare de där så. Och samma som så här, just den där scenen när hon är i skolan och sen den där tjejen som frågar liksom om hon har hall pass. Det känns som en it-scen, alltså 100%. Ja, verkligen. För just det här liksom alltså byt skepnad och grejer och liksom man ser den där tjejen med hall passen och så beter hon sig som Freddy. Det är så it-aktigt så det är skrämmande likt. Och då är den här filmen från 84 medan It-filmatiseringen är 91 tror jag. Annars finns det nog ingenting som jag kan tänka mig kunna gjort bättre. Det är en bra klassiker men jag tycker inte den håller upp idag om man säger så, kvalitetsmässigt. Strukturmässigt tycker jag den är hyfsat okej, men kvalitetsmässigt tycker jag inte den håller upp idag. Ja, det stämmer ju nästan. Den kom ut 90. Så 91 var en bra gissning. Ja. Men några idéer för nästa gång? Ja, vi skulle kunna... Ska vi fortsätta med skräcktema kanske? Där kommer vi fortsätta med skräck den här månaden. Jag hade ju Dawn of the Dead remake. Sen, som jag pratade om då, det skulle vara intressant att se Dream Warriors, alltså Nightmare on Elm Street 3. Ja. Som är liksom uppföljaren till den här. Och sen är det, eftersom att vi har ju sett både Friday the 13 och Elm Street så skulle vi kunna se Freddy vs. Jason också. Väldigt komisk och mer action-rulle, men det är intressant liksom att de två möts. Ja, sen när vi väl tröttnar på skräckfilmer då föreslår jag ju Galaxy Quest. Ja, den måste vi se. Det är också en klassiker. Och i december måste vi se Gremlings 2. Jo, visst. Den såg vi aldrig förra året. Liksom beroende på hur mycket tid vi har då. Visst hade du A Christmas Horror Story? Ja, visst, ja. Med William Shatner. Den minns jag inte faktiskt. Jag vet att jag har sett den, men jag minns den inte. Samling kortare historier. Så Shatner liksom som en central figur. Jag minns han sitter i stolen. Ja, där. precis. Men mer än så minns jag inte från den. Det är bara just den där scenen han sitter i stolen. För det har drivits med på andra håll också. Family Guy har gjort någonting med det där. Och Simpsons tror jag har gjort någonting med det där. Så är det fler, jag tror SNL har gjort något sånt liknande. Drivet med det. Men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, Tack för mig. Ja, hejdå.